Tycker att vi börjar bra. Skapar en hel del. Eller först vill jag börja med att be alla våra supportrar om ursäkt för den här förlusten. De kämpar, de står där i vått och torrt för oss och det är inte okej. Jag vill verkligen be alla våra supportrar om ursäkt för den här insatsen. Tycker som sagt vi började matchen bra. Skapade en hel del målchanser. Sen får vi en olycklig skada på Jonis. Efter den skadan så har vi inga backar egentligen för att vi har några skador och avstängt Jonas. Så vi har inga backar att lägga in och Ulvestad får gå ut som back och gör det ganska bra tycker jag. Jag tycker att vi förlorar momentum i matchen i det läget känns det som. Och sen blir det ytterligare en incident som gör att matchen får ett längre uppehåll. Och vi pratar just om att vara på tårna direkt efter sådana uppehåll så är det jävligt viktigt. Och det är ett skott på chans som går in i mål. Väldigt olyckligt för oss. Blir en uppförsbacke. Tycker att vi reagerar jävligt bra direkt efter det målet så reagerar vi väldigt bra. Och spelar stundtals bra. Kommer till bra möjligheter. Får inte dit bollen. Man får inte missa så mycket som vi gör. Och andra halvlek tycker jag också att vi börjar, vi försöker, vi tror på det hela tiden att vi ska kunna vända matchen. Jag försöker gjuta mod i grabbarna att våga spela och komma ihåg de perioderna vi gjorde väldigt bra. Tryck på några grejer. Tycker ju längre matchen lider så blir det en ångest och en ängslan bland spelarna och vi tappar tron helt enkelt. Sen får vi några chanser, Tino och Snick där, vi har några halvchanser men kvaliteten börjar bli sämre och sämre både i passningsspel, beslutstagande och allt. Och det är en ängslan som har kommit in och vi gör ingen bra sista del av matchen definitivt. Vi försöker göra vad vi kan men det är inte tillräckligt och det är en väldigt, väldigt tung förlust. Ja, det får räcka där. Tack så mycket Gonzalo. Your thoughts after this game? Very, very difficult match. Okay, we knew that Djurgården was be a very tough opponent. We prepared in the best way possible. But I think at the end, what the boys did inside the pitch was just fantastic. Okay, two halves a bit different from each other. Even match in the first half, goal chances to Djurgården, goal chances for us. We felt we had some momentum in the first half. And like we talked at the halftime, we knew that the second half would be different because they would come with everything. And we need to not to give 100% but 120%, and the boys did it. Some direct play from Djurgården at the end, we were ready for it, we dealt with it very good, and I think that once again by the effort we have been showing, the boys have been showing on the practices and also the environment around, we deserve these 3 points. Den här ängsligheten du pratar om som inte finns i laget som alla kan se, vad gör man som ledare och tränare när man ser att det där håller på att hända? Hur jobbar man med det? Det är faktiskt första gången jag ser det, om jag ska vara ärlig. Vi har mött tuffa motståndare och det fanns ändå någon tro där, men idag såg man sista 2025 så att den tron försvann. Jag vet inte exakt, det är första gången det händer och det är upp till mig som ledare att tackla det här och gjuta mod i grabbarna. Vi har en oerhört viktig match om några dagar mot Malmö. Så det är jättetungt just nu i omklädningsrummet hos oss ledare, jag tror hos alla djurgårdare. Så att vi får ta det härifrån och se hur vi ska göra. Vi ska göra allt som står i vår makt. Jag har varit i sådana situationer förut och jag hoppas att det finns kunskap att kunna ingjuta mod i grabbarna. Askan, ni hade ett möte i veckan med gängsupporter som var nere på Kaknäs som pratade mer om kravställningar och annat. Känner du att någon press efter en sån sak?
Nej, helt ärligt, absolut inte. Det var ett väldigt, väldigt bra samtal. De hade en väldigt fin ton. Det var absolut inga problem och de har lite frågor. Och jag tycker det, som ledare så ska man stå där och det är inga problem. Så länge det är en god ton där så är det absolut inga problem. De är alltid välkomna att ställa frågor, alltid. Är du själv orolig över spelet och som det ser ut? Har sett ut de senaste stundtals såg det väldigt bra ut idag tycker jag. Och sen det är ju den här sista 25 minuterna som jag inte tycker är okej. Och en del i andra halvlek, eller första halvlek, förlåt, då vi började slarva lite för mycket i passningsspelet. Men man ser också i stunder att det finns kvaliteter för att vi ska kunna våga spela. Det var något vi tryckte på. Vi visste att de skulle satsa på kontringar. Det är ett bollskickligt lag. Vi skulle ha en bra balans mellan defensiven och offensiven. Och jag tycker faktiskt att vi började matchen väldigt bra. Det är väldigt olyckligt för oss att Jonis går sönder i det läget som vi har momentum i matchen. Vi har mycket bra möjligheter att göra mål. Vi gör inte det. Det kanske är just nu vårt största problem, om jag ska vara ärlig. Gör vi mål? Hur jag ska analysera? Adressera att ni har för svårt att göra mål. Det är bara att träna och träna och träna för att komma i sådana lägen. Och det är så det är just nu. Juta Modi grabbarna hitta på övningar som gör att vi kommer i ännu fler sådana situationer. Och det är vårt jobb som tränare att hitta lösningar på det här. Och sen finns det också kvalitetsgrejer som måste till och det är också en del i fotbollen. Vi har gjort mål förut och just nu är det tungt att stå här nu för mig och vara väldigt klok och analysera saker och ting. Du borde vara inne i mitt hjärta för att känna hur min besvikelse är. Så är det just nu. Vad ska ni veta om läget med Augustin? Walker var någonting med knät så han kunde inte fortsätta. Med Augustinsson så är det 3 stygn sydda och hjärnskakning, om jag har förstått rätt. Hjärnskakning tror jag inte funkar på torsdag. Walker har jag ingen aning om just nu. Det får medicinska titta på. Hur ser du i sådana fall på en eventuell ersättare på vänsterbacksplatsen? När man tittar på truppen ser man ingen solklar vänsterback. Nej, men förhoppningsvis så har Niklas tillfrisknat tillräckligt för att kunna vara där. Och vi har också Jonas Olsson som kan vara med på torsdag. Så vi får lösa det på något sätt. Hur vi ska göra det ska vi sitta och fundera på. Någon tid annars att ni får tillbaka Krim? Det är klart, Krim betyder mycket för oss på sikt. Idag kommer han i ett läge där ängsligheten redan har befunnit sig. Jag trodde att Krim ska komma in med den energin. Och så. Vi ska inte kräva allt för mycket av Krim, hans första match efter ett långt skadeuppehåll. Men alla vet vi att Krim är en fantastisk fotbollsspelare som är välbehövlig för alla lag och lika så för oss. Question to both of you. Is it English? Yes. Yes. How did you both view the situation in the first half with the break and everything that happened there? Hur vi uppfattar situationen? Ingen aning. Jag trodde att det var någonting, att han var skadad, helt ärligt, att han hade fått någon sträckning och så. Men tydligen var det ingenting speciellt. Så att den uppehållet är så lång, det tycker jag inte är okej. Jag tycker inte det. Sen förstår jag domarnas arbetsmiljö. Han kanske trodde någonting annat. Det har jag absolut full förståelse för och det ska man självklart utreda. Men det var olyckligt att den kom. Men det är inte, vi ska inte skylla på det. Det var lika för bägge lagen. To be honest, I don't know what happened. Didn't notice anything and then the ref just came and said, we go in. Of course, it's not good because when the managers prepare the teams, you don't prepare for interruption of 20 minutes in the first half. But you need to adapt. We went in, kept the players warm, not only physically but also mentally, and we gave a good answer right after that break, which we can say that we were prepared to deal with it. Jag ska ändå köra med Kosica istället för Badje då, och trodde du på? Det har varit tätt med matchande.
Det är en orsak och vi vill få en lite annan kvalitet. De är olika som spelartyper, så det var därför. Jag tänkte hur Kostogan, han påminner ganska mycket om King och så att du inte använt honom mer som så här, släppande anfallare. Vad beror det på? Nu trodde jag att du skulle göra med Kirin Iksander. Jag tror inte att jag ska föra ut mina tankar, vad jag tänker i det läget på det sättet. Jag ansåg att Badji var bäst för laget i de matcherna och ibland blir det rätt, ibland blir det fel och det är mitt ansvar. Jag känner mycket påverkan att ni spelar borta mot Malmö första kväll. Och hur mycket det påverkar fysiskt det menar du? Alltså vi har ju förberett oss för den här tuffa matchandet. Vi visste att det skulle komma. Vi har försökt rotera väldigt mycket inom laget för att ha fräscha spelare. Men jag vet inte sista 20 om något sånt. Jag menar vi får ta in Jesper som normalt har spelat väldigt mycket ganska tidigt i matchen och det är många som har varit med så att jag vet inte, jag ska inte försöka hitta bort förklaringar till saker och ting så vi ska klara av det bättre. Men samma anfall är det ju, Jura är inte redo för starten. Om han inte är redo start, det är en konkurrenssituation och just nu anser vi att de här ska starta.